för jaktliga biten. Om vi tar den där borta. Jag pratar om tänder. Jag har pratat tänder. Det var en fråga. Man måste prata tänderna varje dag. Men jo, jag hade en fråga om möjliga effekter av utfodring, sockerbete, potatis och liknande på tänder och slitage och annat. Och, om man ser till älgen så har man ju under väldigt många år i Umeå, när man har gjort sina insamlingar på universitetet där, mätt tandhöjden på älgar. Inte bara sågat om åldersbedömt, utan mätt höjden för att mäta slitaget. Och man har ju sett under de senaste åren så har tandhöjden per ålderskategori minskat. Så att det verkar som att älgens tänder slits fortare nu för tiden än vad de gjorde förr. Sen har man inte gått in direkt och tittat exakt vad det beror på. Men det verkar finnas ett samband mellan älgen, att den äter kanske nu mer från backen. Och då kanske utnyttjar då det stödet eller foder som finns i läggs ut till dem. Och förr i tiden, eller ni som har varit med, vet ju att man ibland kan få en aning om älgens ålder genom att titta på när den bruna randen syns på framtänderna. Men den metoden har man i alla fall i forskningen gått ifrån totalt, för att det är jättesvårt nu för tiden att titta på en käke och se ungefär hur gammal den är, för man blir ofta lurad. Lite som att säga att det är en kviga som är skjuten när det ligger en ko. Men det blir svårare och svårare. Och det verkar som att älgens tänder slits fortare. Vilket också kan göra för till exempel kor då. Så kan man kanske anta då att den förväntade livslängden på en älg, i alla fall en ko, är kortare idag än vad den var förr i tiden. Så det kanske finns en effekt. Sen vad gäller hälsan, älgtandhälsan, så har vi har tittat på en del käkar. Min fru är väldigt intresserad av tänder hos vilt och har skrivit en studie om tandhälsa på vildsvin. Men hos älg då har vi börjat se, eller i alla fall med nya ögon tittat, att det kan finnas lite fler tandåkommor eller munhålesjukdomar på dem nu än vad det fanns förr. Sen om det då är direkt eller indirekt kopplat till landskapet och utfodring och så, det vet vi inte än, men det kanske är åt det hållet. Ja, det var det. Men om älgarnas generationstid förändras så kan det också ha en effekt på förvaltningen just vad gäller omsättningstiden och så. Men det får vi se. Men det är ett intressant ämne. Ingmar, du är moderator. Det är någon som räcker på handen. Ja. Vi har ju två konkreta målsättningar. Dels att vi ska nå en slaktvikt på 70 kilo på kalvarna. Alltså en reproduktionstal på 0,9. Om vi nu ser det som volymmässigt så innebär det alltså att vi under en treårsperiod ska få ungefär 30% större volym. Det ligger ju idag under 0,8. Nu vill vi gärna ha lite handfasta råd hur detta ska gå till under en treårsperiod. Eller är målsättningarna orealistiska? Ja, vem ska börja? Ja, vi vill nog höra lite från var och en här vid med sin speciella kompetens. Det går nog åt. Ja, jag kan börja lite. Vi var ju inne på det här resonemanget redan när jag presenterade planen då. Och det här var ju också diskussioner som har förts ganska mycket då i klövviltsutskottet här. Där vi har suttit och diskuterat det här. Och det här reproduktionsmålet 0,9. Vi har ju haft med det här sedan 2005 och vi ser ju det att det är ett högt satt mål, och det jag var inne på lite grann att för att nå det här målet så måste vi ha en älgstam i balans med foderresurserna, vi måste ha en rätt könssammansättning i den och vi måste ha en höjd medelålder, annars är det nog svårt med förutsättningarna för det. Jag kan säga en sak. Jag tycker det är rimliga mål egentligen, för det borde gå på något sätt, men det finns en del faktorer som kan spela förvaltningen ett spratt, och det har ju med sommaren att göra, tror jag i alla fall. Så jag skulle vilja egentligen att det mest rättvisande måttet kanske är ju egentligen när kalvarna väl föds. Det är då vi ser hur många som är födda. Sen kan det hända mycket på sommaren. Som jag sa så varierar kalvdödligheten, och även det kan finnas en effekt på slaktet också över tid. Men
om man vill titta på en stams produktivitet så kanske man snarare ska gå till att över tid titta på hur många gulkroppar som äggstockarna har hos de skjutna hondjuren. Visserligen är det ofta så att man skjuter en stor andel unga djur i populationen, men de liksom de gamla kan ju också stå för en del av reproduktionen. Så jag gillar ju att titta på produktiviteten hos de skjutna djuren och över tid se vilken åldersstruktur är det, vad är det för slaktvikter på dem och hur produktiva är de. För annars kan vi lätt bli lite besvikna när vi ser en dålig älgjobbs. Det kanske ligger på 0,58, men förutsättningar för en god reproduktion kanske finns det ändå. Det är bara min spontana kommentar. Det finns ju ytterligare en fördjupande manual som SLU tog fram. Förutom de här basmanualerna så finns det utökade inventeringsmetoder. Där finns också handfasta tips och instruktioner på hur man till exempel undersöker reproduktionsorgan från hondjur. Så det går att ta fram. Ja, det är ju väldigt intressant. Det har ju också gjorts större reproduktionsstudier här i Jönköpings län. I varje fall att man har samlat ett 50-tal hondjur. Ja. Och det är ju jättebra. Och en del jägare i områden är ju vana vid sånt här, hur man plockar ut dem och sådär. Och det är inte raketforskning att titta på dem. Men att få en tidsserie är värt jättemycket. Liksom att få tidsserier på käkar och åldrar och slaktvikter. Men jag antar att det är målet om jag ska fortsätta. Då, så det är målet. Hur stor inverkan har det förändrade jordbrukslandskapet på kalvvikterna och reproduktionen idag? Vad var frågan? Kan du säga den? Jordbrukslandskapet, hur stor inverkan förändringen har? Du tänker på att vi har gått ifrån ett jordbruk med havreodling till exempel, eller spannmålsodling, till att vi har en mer monokultur med vall. Eller tänker du på att det inte utnyttjas fullt ut? Om vi går tillbaka till 25 år tillbaka så betade ju älgkorna havre hela hösten. Mm. Ja. Jag vet inte, har du någon kommentar där, Jesper? Ja, så havren, hörs man. Ja. Havren har ju säkert haft en betydelse tidigare för älgens välmående såklart under tiden det fanns havre och beta. Och tittar vi på vissa delar av Jönköpings län så har ju en annan typ av gröda ökat mer istället, och det är framförallt rapsen. Och jag vet inte hur Annika kanske kan fylla i hur den påverkar, men rapsen är ju inte direkt den näringsrikaste födan heller, va? Ja, rapsen är ju speciellt intressant, för vi ser ju intressanta kopplingar med en intag av raps och sen att djuren går in och tar väldigt mycket bark. Det är mest kronhjorten, men vi ser också med älgarna. Men vad jag tänkte på, vad jag tror också att jordbrukslandskapet bidrar med, de här småzonerna mellan åkrar, mellan skog och åkrar, kantzonerna. Vi såg ju att det var ganska god kondition i Västra Götaland, och där är det ju en dominans av jordbrukslandskapet. Det är svårt att sätta fingret på det som forskare och mäta detta med hjälp av våra GIS-underlag, men vi försöker göra det. Sen så ser vi ju att de äter lite grödor. Nu ser vi ju våra vomprover. Men det är ganska små andelar. Ja, om jag får flika in så håller jag med att det kanske har inte den största effekten är nog inte där, eftersom älgen är ett skogslevande djur som Christer nämnde. Vi har ju exemplet Öland. Mm. Där äter de ju mycket jordbruksgrödor, tror vi. Ja, väldigt mycket. Vet vi. Mm. Ja. Och där mår de inte speciellt bra. Nej, där har de ju problem med både kalvvikt och kalvdödlighet. Så där verkar det inte vara någon balans sommartid. Men jag tror nog mer att just jordbruket är en sak. Men där har vi ju fältviltet att tänka på. Det är en helt annan fråga. Och också viktig, tycker jag. Men vi såg ju under Gudruns toppår att i Kronobergs län hade vi reproduktion som låg uppåt ett, till och med kanske över ett. Så att även i skogsdominerade områden så har vi lyckats få upp reproduktionen. Så det går ju säkert. Så det handlar om balansen mellan foder och antal djur, tror jag, i första hand. Och det är därför antagligen målet finns där, för att få ner skador på skog. Så mina stalltips är att jobba med foder, jobba med älgstammen och betestrycket som helhet. Men jag jobbar också med andel kalv och avskjutning. Den behöver vara hög också. Man kan dra en parallell till Finland till exempel, där vi har överlag otroligt mycket lägre tätheter
Vissa håll ligger de på 2, 3, 4 älgar per 1000 hektar. Och det finns något högt uppifrån ministeriet där att de ska inte ha mer än 2,5 älgar per 1000 hektar överlag i hela Finland. Men där ligger slaktvikterna i snitt på 10, 12, 15 kilo mer än vad de gör i Sverige och Norge. Och där är, men med väldigt, väldigt låga tätheter och ett aktivt skogsbruk. Jag säger ju inte att vi ska halvera älgstammen, men så ser det ut i Finland i alla fall. Vi har ju de andra klövdjursarterna också. Precis, de har inte samma. Det visar ju de här siffrorna med hur mycket ungskog har vi per älgekvivalent. Man kanske får ta sin tänkare vad man vill ha. Mm. Vill vi ha en massa djur av olika arter eller vill vi ha en god älgstam? Mm. Och sen, så jag tänker på det här målet med 70 kilo per kalv på 3 år. Det är inte helt omöjligt om man lyckas öka mångfalden i landskapet och tänker på jakten på de andra djuren och så vidare. Vi har ju fått fram vissa verktyg. Vi vet vad som kanske kan komma att funka. Och jag kollade också, när jag tittade på de här ävinresultaten och jämförde siffrorna mellan 2014 och 2016 för Skåne, hur många ytor som saknade raser. Det var ganska mycket mindre sådana ytor 2016 än vad det var 2014. Mm. Jag vet inte om man ändrar inventeringen, men om man inte ändrat inventeringen så är ju det ett tecken på att saker kan skifta ganska snabbt. Tyvärr är det så att vi har ändrat inventeringen. Ja, jag var rätt för det. Typiskt. Vi mätte i skogen som var mellan 1,5 meter och 3 meter då, och nu mäter vi mellan 1 meter och 4 meter. Så att vi har ändrat lite grann i inventeringen. Det kan förklara det. Jo, när jag förklarar en del, för att då mäter vi i på 1,5 meter och då har inte betet kommit igång så riktigt mycket, så vi hittar mer raser i de yngre delarna. Ja, jag vet inte om det finns några mer frågor vi tar in här. Ingmar? Vänta. Vi har det för. Vi måste ta din mikrofon. Ja, okej. Jag skulle först vilja tacka för mycket intressanta föredrag, alla tre. Mycket bra. Det har varit en givande kväll. Sen skulle jag nog tycka att det här med reproduktionen 0,9, det är väldigt högt och jag tror inte att vi kan komma dit. Jag tror det är lättare att komma till slaktvikter på 70 kilo på kalvarna. Att Kronoberg nådde 1 då under den tiden, det tror jag också är ett mätfel, för jag tror att man har bara tittat på de märkta hondjuren som då var över 1,5 eller om det möjligen var 2,5 år och räknat reproduktionen på dem. Jag hörde ett föredrag av Hågeryd för ett par år sedan och ställde den frågan om då var det så. Och därför nådde man så hög reproduktion. Jag tror det blir svårt för oss. Man kan höja medelåldern på korna, men det är ju inte så det är jättebra det heller. Vi måste ju ha hondjur i alla åldrar för att inte få en puckel så småningom. Och framförallt måste det vara många hondjur i början, när unga hondjur som man sen plockar av år efter år. Så att det finns några 15-16 år också. Sen det här har jag hela tiden sagt att det vore väl skam om inte vi ska kunna föda en älg på 125 hektar i vinterstam. Och vi har inte pratat så mycket om foderskapande åtgärder och så förrän mot slutet här nu när det här landsbygdsprogrammet kom. Jag tyckte det var jätteintressant. Annika pratade om Salix och björk och så. Och det är ju, och kantzoner, någonting som är väldigt viktigt i sammanhanget och där det finns mycket foder. Tallen är ju naturligtvis basfodret, men det här finns det en stor potential. Kraftledningsgator, kantzoner och så vidare. Ja, jag tror precis som du säger, det är sådana små bitar i landskapet som är väldigt, väldigt viktiga. Kanske underskattade, men man har ju pratat om det i flera år. Att försöka skapa foder på sådana ställen du berättar om. Jag hade en tanke till. Jag återkommer. Får jag bara flika in? Jag är ju ingen foderexpert, men det finns ju olika typer av röjningar man kan göra. Antingen röjer man bort allt eller så sparar man en del. Och det är ju så att en betad tall, älgen kommer ju dit igen. Men en del tenderar ju att röja bort den.
Och då blir det den obetade tallen kvar som kanske då egentligen ratas. Men ja. Precis. Varsågod. Det var det jag tänkte säga. Att man bör skapa ett landskap där det inte är så fruktansvärt stor kontrast mellan hygget och resterande miljö. Om man förstår hur djuren väljer att gå i landskapet, då förstår man att även om vi skjuter ner lite fler individer så kommer de ändå bli attraherade till de här unga miljöerna. Om vi slutar upp med att städa så hemskt i de äldre skogarna utan skapa lite mer variation i de äldre skogarna, då jämnar man ut miljön lite grann. Det blir inte 100%, 0%, utan det blir mer foder även på andra ställen. Jag tror det är så man kommer sprida ut betestrycket. Ja, jag tycker det är jättebra att ta upp det här med de andra metoderna än att bara plantera tall i landskapet. Vi vet att tallen är jätteviktig både på kort och lång sikt, men vi får inte glömma bort de här traditionella viltvårdsåtgärderna som har hängt med oss väldigt länge. Till exempel ledningsgator som man tar upp på kantzon och bryn och så där. Det är jätteviktigt att man hela tiden pratar om det också. Det skapar också en variation i landskapet. Det är ju samtidigt viktigt att komma ihåg att det är i liksom skogslandskapet ute på hyggena som vi har den stora foderpotentialen. Och då gäller det ju när vi gör de här skogliga skogsvårdsåtgärderna, röjning, att vi liksom gynnar de möjligheter som finns att ta tillvara där. Alltså spara, låter björkar vara kvar, sälja och runna vara kvar va, när vi röjer. Så att vi liksom, vi har ju där möjlighet att både styra vilka träslag, produktionsträslag vi vill ha kvar, men samtidigt styra fodermängden va. Så att i det dåliga skogsbruket kan vi göra stora insatser på att öka fodermängden. Ja, ska vi ta in din fråga? Ja, jag hade en fråga där angående ävina ändringen du var inne på där, Christer. Ävina som har gjort tidigare som har gjort nu i år då. Man har ändrat mätmetoden, gått från 1 till 4 eller så från 0,5 meter till 3 på tall, humskugg då på tall. Och det visar ju att procentsiffrorna är ju, ökar ju på de flesta ställena på skador. Om man hade mätt på det gamla sättet, finns det någon studie på hur många procent skador det skulle vara då? Hur många procent? Ja, om man säger som för gamla ebenen kanske sa att det fanns färska skador på sig 7% och sen den nya ebenen säger då på samma område 12%. Den här ändringen då utav mätmetod, om man säger att man hade mätt på det gamla sättet, hade det fortsatt ligga på 7 då, eller hade det visat 12 idag också då? Det vet vi inte. Just det vet vi inte. Vi vet att de flesta skadorna inträffar ju i toppskottsskador, och de inträffar vid det åldersintervallet eller höjdintervallet 1 till 2 meter, och det har funnits med i båda inventeringar. Så att det som ökar tror jag främst när vi mäter på ett högre mellan 1 till 4 meter, det är de gamla skadorna. Vi får ju äldre träd som har varit i betesfönstret under en längre tid, så att det ökar. Men det spelar inte så stor roll tycker jag. Bara vi mäter på samma sätt varje år så vi kan följa trenderna och sätta mål ut efter det. För att vi fångar ändå inte in allt bete. Jag menar, det finns ju bete utanför de här höjdintervallen också. 1 meter är ju beståndsgränsen som vi sätter. Vi går inte in i lägre bestånd, men för att vi vill inte få med så mycket av rådjursbetet då, utan då sätter vi gränsen 1 meter där. Men det förekommer ju bete både före och innan, även om älgen såklart. Så att, men det viktiga är att vi håller fast. Och valet som gjorde att vi valde att gå tillbaka till 1 till 4 meter, det var för att då mäter vi likadant i hela landet, så blir det mer jämförbart. Så det är mycket enklare så. Ja, alltså jag säger, en viktig sak med de här mätmetoderna vi har, oavsett om det gäller ebin, älgjobbsen, spillningsinventering eller avskjutning, det är att titta på trender. Alltså går det uppåt eller går det neråt? Och tar vi de här faktorerna då, om man tittar på älgstammens utveckling, pekar älgjobbsen neråt, avskjutningen neråt och spillningsinventeringen neråt, då är det en väldigt stor sannolikhet att det är neråt. Men när de här börjar peka åt olika håll, det är då vi kanske ska vara observanta och titta vad är det som väger då, va? Så det är ju det som är tryggheten av flera inventeringsmetoder som visar samma sak. Och när det gäller ebin då, så har vi i princip 2 ebin i Jönköpings län,
Och ska vi titta på en trend så kanske vi ska ha många fler äbbin resultat. Men det tar ju lång tid att samla in, så man måste ju ändå utgå ifrån något värde. Det blir ju de inventeringar man har gjort. Men målet för skogsbrukets mål är att ha, det är ju baserat på hur träden ser ut vid 5 meters höjd. Så att då är det här färska skador som vi mäter, det är ju mer ett trendmål för att se, kan vi nå målet vid 5 meters höjd? Och vi ser ju redan nu att det är väldigt stor andel av träden som i detta intervallet är betade. Så att vi kommer ju inte nå målet vid 5 meters höjd, det kan vi redan säga idag. Eftersom i Götaland som helhet så är mer än hälften av tallarna har ju blivit betade. Och målet är att 70% ska vara obetade. Så att vid 5 meters höjd. Så vi... Jönköpings län så är det trots allt 2 EFON som ligger i ett sånt intervall när det gäller färska skador som man har möjlighet att nå de här målen. Och det är ju EFO3 och EFO8 som ligger liksom så bra till. Mm. Hoppas att det hänger i där så att skadebilden inte förändras, utan den fortsatt låg fortsättningsvis. För då kommer man nå de här skogliga målen. Ja, har vi fler frågor att ta in? Hur stor påverkan har om vi har en ökande kronhjortsstam och en rådjurstam? Speciellt på vissa håll här i Jönköpings län har vi mycket ökande kronhjort. Ja, det påverkar ju jakten. Den blir ju trevligare. Ja, det är ju, ja, det får du. Ni kan ta det. Vad gäller deras preferenser? Jesper, kan säga något? Ja, när vi pratade tidigare sådana här älgekvivalenter, så brukar man säga att 2 kronhjortar äter ungefär lika mycket som en älg. Det är vad man säger då. Men sen har de ett födoöverlapp som ligger på ungefär mellan 30-50%. Snarare 30-35 kan man säga då, de studier som finns. Och det skulle innebära kanske att om man nu skulle prata konkurrens mellan arterna, så eventuellt 4-5 kronhjortar äter lika mycket av samma föda som en älg. Skulle man kunna säga ungefär då. Så visst påverkar de varandra. Älgen är ju, som vi pratade om tidigare, lite mer av en specialist, medan kronhjorten är lite mer generalist. Den kan äta det som älgen gillar plus lite mer gräsdiet också. Så visst påverkar de varandra. Och det är ju en väldigt viktig poäng, för stödutfodringen tror jag påverkar just den här interaktionen mellan arterna. För att kronviltet och dovet accepterar mer gräs i sin diet, så utnyttjar de mer av ensilaget. Vi ser det på experiment och vi ser det generellt i landskapet. Då hjälper man ju deras överlevnad över vintern, kanske även förmodligen nästan givet deras reproduktion. Sen kommer slutet på vintern, man slutar utfodra, och då måste alla de här djuren dela samma foderbas, alla de här små kvistarna och bladen på sommaren. Så jag tror att på grund av att de är såna här mixed feeders jämfört med älgen som är mer speciell, så tror jag man väldigt mycket påverkar det här. Man manipulerar relationen mellan arterna genom sin stödutfodring. Absolut. Sen är en sak som man alltid ska ha med sig också, det är att inomartskonkurrensen är alltid den största. Alltså, så en liten variation i landskapet kanske bättre än mycket av en art, så att säga. Ja, nu har vi pratat mycket om fodertillgång, men inte varit inne riktigt på det här med vinter- och sommarfoder, för det är ju ganska stor skillnad. Och Annika pratar ju väldigt mycket om vinterfodret. I övrigt så tror jag det har varit en blandning mellan sommar- och vinterfoderstatus. Och jag skulle vilja att ni berättar lite om hur ni tänker där och preferenser och så. Ja, sommarfoder behövs ju för kalvarna och det behövs för reproduktionen. Det är ju där älgen, om vi pratar älg, ska ju bygga upp sig. Så du behöver ju mycket bra mat på sommaren för att kunna reproducera sig och gå in i vintern i rätt kondition. Men sen var det får någon annan ta. Jag tänker på att många av de måtten som vi ser i projektet jag berättade om, som relaterar till kalvvikterna, det är mått som fungerar hela året. Det är de här hur mycket ungskog per älgekvivalent till exempel. Det gäller hela året. Finns det ras eller inte? Det gäller också hela året.
Så en del av de här aspekterna är inte bara vinterspecifika. Jag tror vi kan lära oss någonting om sommardieten också genom att titta på de här faktorerna. Mm. Det är väl också i ungskogen som det dynamiken sker. Det är, i de övriga delar av landskapet så är det ganska så konstant från år till år. Kantzonerna är ungefär de samma, det händer inte så mycket där. Men i ungskogen det kan ha en så stor inverkan genom att vi tar upp mer hyggen, mer ungskogar som kommer in i en attraktiv foderfas. Så där har vi mer utav dynamik i förändringarna mellan åren. Annars är det, tror jag, att det är mer ett, så att säga, ett bakgrundsbrus då. Och det kan variera från olika ett förvaltningsområde till ett annat. Men sen är en sak som vi inte har pratat om, det är det här med sommartorka som kan ställa till det också. Så att klimatet, vi brukar säga att klimatet på vintern är viktigt då när det gäller skador på skog. För är det mycket snö och en lång vinter så spenderar de mer tid i ungskogen, tror vi. Och för att de behöver inte röra sig så mycket och man har tagit undan en del av markvegetationen då, om det finns mycket snö. Sommartid så finns det också begränsningar i sommartorka framförallt. Ja, det är en viktig fönster, viktig period. Och man talar ju också om vårens ankomst och ju tidigare våren kommer, för att älgen vill ju, eller älgkon, för att kunna producera mjölk vill ju då att kalvningen ska ske precis när det är som bäst för foder. Spädast och mest energirikt foder. Men nu ser vi på vissa håll, som Öland till exempel, där kommer våren 2 veckor tidigare än på andra sidan sundet. Så där har vi fått en missanpassning mellan kalvningarna där de behöver som mest och vårens ankomst. Och det börjar man se kanske även på vissa delar på fastlandet där det blir en felanpassning och älgen har väl inte hunnit med riktigt då. Kanske lägga kalvningen tidigare. Men vi kanske kan hjälpa dem att försöka ha gamla kor som brunstar tidigt och föder tidigt. Ja, har vi några fler frågor vi kan fånga in? Ja, det var ju den här frågan med älglusen som vi tycker ökar. Jag har gjort en liten frågerunda här och alla som jag träffar på här nu tycker att den ökar, älglusen. Och speciellt i år då. Den drar med sig sjukdomar och det har ökat infektionen av den här infektionen som vi pratade om då. Skulle vi kunna spekulera lite grann i det? Vad betyder älglusen? Varför ökar det? Har någon betydelse framåt? Är det någon som forskar på det? Ja, den är jag kan skicka med en fråga där. Ja. Du tar det här. Ökar älglusantalet med en ökad ökad täthet på älgpopulationen också? Ja, det vi vet inte riktigt. För den är så lite studerad egentligen i Sverige. Man, visserligen var det Linné som beskrev den i slutet på 1700-talet, eller namngav den. Men man tror inte den har funnits. Ni som har jagat länge på 60-talet hade vi knappt några älglus, i alla fall inte här nere. Och man tror ju att en population älglus eller hjortlusflugor har kommit in från söderifrån från Tyskland och en från österifrån från Finland, för den fanns tidigare i Finland än vad den fanns i Sverige. Men med tanke på det antalet löss som sågs i pälsarna på en del av älgarna så är det väldigt mycket. Och bara häromdagen så la SVA ut på sin Facebook-sida, ni som har Facebook, en jättefin informationsartikel om älglusens biologi eller hjortlusflugans biologi. Men effekten på älgen har vi försökt då, eller håller på att räkna på i alla fall, om man kan se någon effekt på älgens hälsa. Plus att vi då tog fästingar från älgar, de har fästingar också, och fästingarna verkar också öka. Vi tog lusflugor och så tog vi även lusflugornas puppor för att se om det finns någon smitta i någon av de här kategorierna. Och anledningen till att vi tog pupporna, eller äggen då, som är de här små prickarna som man ser i älgleger på snön, det var för att se om det finns en överföring från vuxna lusflugor till avkomman i form av smittämnen. För att när en lusfluga väl har satt sig på en älg så brukar den ju stanna där, för den tappar sina vingar. Och då är det sällan att den hoppar över till nästa älg. Så om den vuxna lusflugan skulle haft en infektion som den antingen fick av älgen eller hade med sig, så brukar det stanna på den individen. Men när den väl släpper sina ägg och pupporna ner i snön eller ner i backen
och blir utvecklad till en ny fluga, så ska den hitta nästa värld. Och där har vi kanske då en smittöverföring. Och vi har inte tittat på det i detalj, men det blir intressant att se först om de har plockat upp någonting, vilket de sannolikt har, för det har beskrivits tidigare att hjortlusflugan kan ha i alla fall den här anaplasmabakterien i sig. Och sen också om den överför den till sin avkomma som sen kan sprida den till nästa djur. Men de säger, alla hävdar ju att de har ökat. Vi har tyvärr inga inventeringssiffror på det, för det skulle vara intressant. Men då är frågan hur, vilken effekt det har på älgen. För alla lusflugor på en älg ska ju dricka blod. Och ju fler lusflugor du har, desto fler är det som ska dricka det här blodet. För de skär liksom ett hål i huden och dricker det blod som kommer upp. Och man tror det var annan var tredje dag. Men det finns mycket att göra där. Och sen är det också det här obehaget för människor. En del människor som blir bitna, eller av de här skärliknande mundelarna, får ju utveckla våldsamma reaktioner mot det här. Vi tror att det är snarare en allergisk eller överkänslighetsreaktion snarare än att den för in en smitta. Men vi vet ganska lite om smittöverföring. Vi vet att de kan bära på det. Vi vet inte i vilken mån de kan föra det vidare. Men det finns, vi har i alla fall ett analyserat material som vi ska titta på den överföringen. Och sen då kanske då effekt på älgen och effekten på människan. Jag kan säga några ord också om resultat som jag inte hann prata om förut. För vi har ju räknat varenda fluga, varenda lys och varenda fästing. Och vad vi kan se är att det förekommer överallt, dock lägre parasitbelastning i Sörmland. Det är intressant. De har ju de värsta konditionsmåtten. Vi tror att det kan ha att göra med skogstäcket att göra, men vi har inte tittat så noga på det. Det andra är att vuxna djur hade mycket mer än kalvar. Kanske för att de inte levt tillräckligt länge och har ackumulerat dem. Det andra var att tjurar har mycket mer än kor. Och det matchar lite den här observationen som har gjorts med de stora såren på tjurarna. Det är signifikant skillnad. Det tredje som kanske är intressant var att äldre kor äldre än 10 år gamla, hade färre flugor på sina pälsbitar än de yngre. Det är lite intressant också. Vi tror att det kanske har någonting med just pälsmiljön att göra. Nu måste man också påpeka att pälsbiten togs uppe här på axeln. Tog samma, en bogsida på alla. Hade man tagit biten någon annanstans, kanske en ljumske, så hade vi nog fått mycket mer fästingar än lusflugor. Men intressanta resultat i alla fall. Och sen vad gäller ökningen också, så tror man, man gör en del studier på lusens biologi i Finland. Och där har man sett att har vi snöfattiga vintrar, då har vi inte lika många snölegor som ni ser. När en älgen har legat i en snölega, då går man dit och så ser det väldigt skitigt ut. Det är brunröda fläckar och det ligger små puppor där, eller små lusflugägg. Och det här som är skitigt, det är inte skit från älgen, utan det är avföring, blodinnehållande avföring från lusflugorna. Och pupporna ser man väldigt tydligt i snöläger, och de är också väldigt tydliga att se för fåglar. Så man tror att fåglarna under snörika vintrar plockar upp och äter väldigt mycket puppor, som gör att det inte blir lika mycket flugor nästa år. Och nu har vi inte haft så snörika vintrar de senaste åren, vilket gör att de här pupporna syns inte för fåglarna, utan de får växa till sig och utvecklas i lugn och ro, vilket kan göra då att vi har mycket, mycket fler lusflugor. Så snön kan vara en viktig faktor i sammanhanget. Så vi vill gärna ha lite mer snö. Ja, jag kan bara konstatera att klockan går. Och vi kör ju på övertid nu, som ni kanske har märkt. Aj. Tanken är att det är en dag imorgon också, så jag tror faktiskt vi får tacka det här gänget och ge dem en varm applåd. Sen jag själv blir bara mer och mer inspirerad och alltså suga i.